på att bli jätteläge, men inte över än. Heinhagen. Oj. Och där är 1-0 Djurgården. Riktigt upp, och då kan man spela emellan och då blir det lite gap. Bra passning mot Norrvit ut till Brown. Bollen in i straffområdet. Och där har vi kvittering. En snabb replik. Väldigt snabb replik. Det där gjorde man bra i Gustafsberg. Bådan igenom. Ja då. Starkt av Heinhagen hela vägen fram. Men i handskarna på Rydell. Ja, det är bra. Lyfter in bollen, den rullar in och in i mål. Jajamän. Kjellberg som får. Kommer flippet mot Kjellberg som får ner den. Åh, vad bra spelat. Oj, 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 ja, det var snyggt. Jättesnyggt från start hela vägen. En jättefin förspel av tidigt hopp där. Ja, nu ska vi se här då. Kjellberg. Släpper fint. Åh, vad snyggt! Till Wikman. Och där har vi 4-1. Ja. Snabbt faller tillbaka igen. Lyft från Kjellberg. Faller Gustafsbergs försvarare. Med Stenman, Engholm. Oj, där var den. Runda Rydell och lägga in 5-1. Ett lyft där från Enhagen mot Hoppsan. Engholm igen som går omkull. Andra från vänster. Den går långt mot Norevik i ruset. Muren. Så nära att man får in. Inte lika många sugna den här gången. Den går. Oj, den tog på en hjälm. Tog i hjälm och hamnar sen under benskydden på Mörkdal till Kjellberg. Kjellberg med bra fart. Ja, jättebra. Åh, vad bra han gör det där. Och där har vi 6-1. Arvid Kjellberg. Ja, det där var imponerande. Där får Mörkdal assisten också. Ja. Strömbäck bryter tidigt. Snyggt. Ja. Rundar ruset och sprätter den. Det var ingen där och spelade igång bollen. Nu tog han och satte ner den istället. Ja. Oj, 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 där har vi en fin passning. Ja, och ett mycket bra avslut av Abelsson. Utanför Gustafsbergs straffområde. Kihlström. Ja, vilken boll! Det var nog inte riktigt berätt på det, blir det lätt för Djurgården att läsa dem. Det är bra fart på Djurgårdens anfall. Från distans. Oj, den smet in där du! Bra avslut. Han skjuter i, som du säger, både offensivt och defensivt. Ja, precis. Nu kan vi se här. Kommer han runt ganska bra där. Träffar stolpen. Bollen rakt ut i plan. Ja. Det är reducerat. Ja. Oj, oj, oj. Nej. Det är inte offside. Hoppla. Och där. Och From. Och en utkast från Mörkdal. Vaket av Mörkdal. Och jätteräddning av David Rydell.